Hur mycket större hot är Ryssland idag än för 20 år sedan? Det är som dag och natt. För 20 år sedan när Sverige fattade försvarsbeslutet 2004 fanns det få indikationer på att Ryssland hade några som helst aggressiva avsikter mot åtminstone länderna i Västeuropa och USA. Tvärtom, vi var ju fortfarande inne i en samarbetsmod vid det tillfället. Och det var först, det var väl en trestegsraket egentligen, invasionen i Georgien 2008, Krim 2014, fortsättningen av kriget fram till den fullskaliga invasionen den 24 februari 2022, som har påvisat en rysk rörelseriktning mot att sänka nivån för våldsanvändning och en väldigt tydlig auktoritär och imperialistiskt förhållningssätt i sin omvärld, där det yttersta syftet ju är att rasera den regelbaserade världsordningen och den europeiska säkerhetsstrukturen i allmänhet och NATO i synnerhet. Sverige var illa förberedda inför andra världskriget och vi var illa förberedda i och med försvarsbeslutet 2004. Hur anpassar man svenska myndigheter så att de kan möta mer komplexa hot? Det är en svår fråga, och det där att anpassa sig till förändringar. Det är lätt att vara som grodan i det kokande vattnet. Vattnet blir långsamt varmare, men som groda upptäcker man inte det förrän det är för sent. Här har ju Sverige vidtagit åtgärder från och med 2009 års försvarsbeslut när upprustningen upphörde, från 2014 när vi började ta sakta försiktiga steg uppåt på väl civilt och militärt försvar, så här i efterhand naturligtvis för sent och för lite, men även på det här området är det lätt att vara efterklok. Nu är vi ju inne i en stark upprustningsperiod med fördubblade försvarsanslag under de sista 4 åren och en målsättning att beräkning att nå upp till 2,6% 2028. Det här tillsammans med en massa andra olika åtgärder inom olika samhällssektorer gör ju att vi är långt bättre förberedda. Är det tillräckligt? Det vet vi aldrig förrän i efterhand. Kriget i Ukraina möjliggjordes av ett europeiskt energiberoende av Ryssland. Vi har ett stort materialberoende från Kina. Hur hanterar man det? Kriget i Ukraina påbörjades på grund av att Vladimir Putin genomförde en illegal och olaglig fullskalig invasion av Ukraina, och det är Ryssland som har det fulla ansvaret för det här kriget, och det är också Ryssland som har möjlighet att kunna avbryta det här kriget genom att dra sig ur Ukraina.